Vi har lingonris och vi har blåbärsris. Mycket lav. Dagens test blir lite annorlunda. För att jag hann inte med igår och förberedde allting. Så att det blir alkylat idag som vi testar. Två stycken vargar. Alltså min personliga uppfattning är ju att en sån här varg, den skulle få stryka på foten för den där skull och den där och det där. Men som jag förstod då kunde vi annan kvar sånt där. Det är lika om de där två hade åkt in. Och så hade jag spart yngre runt med snygg. Men han vill ha dem där. Ja. Det är 1000 bröder på sina ställen. Och det är gamla älgskador som han vill ha bort. Den där vill han ha bort. Den där var ett gränsfall. Gran upp. Ja. Och där har vi ju då lite defekter på den där tallen där. Ja, det är ingen lätt röjning. Val av såg idag. Jula. Jag har en dolmarkele på mig idag. För jag har ont i axeln. Ska bli ytterst intressant att se hur min arm klarar det här. Först ut är starta 2% olja. Och nu kommer jag lägga ett slag efter här. Och bort till rån. Och sen vänder vi och går tillbaks. Och sen kör vi det här i en solfjär. Alltså den vägen. Så i beståndet. Och kommer tillbaka hit hela tiden. Och varför gör jag det då? Jo, det är för att när jag kommer nästa gång och röjer. Då tar jag mig från punkt A där jag står. Till punkt B. Alldeles strax bortanför där det snurrar ner. Och så kommer jag tillbaka här. Och då har jag två fällvägar. Dels åt vänster. Men också bakåt höger. Vi testar så. Får se. Så vi återkommer vi snart. Och ni kommer inte få se några filmer när jag röjer idag. För att telefon gick inte att sätta fast på sågen som jag ville. Det kommer framöver men jag måste göra en ny hållare. Men, ni tål nog. Ha det. Tjo. Ja. Ni kanske kommer ihåg den här filmen när jag var här sist. Så att vi gör ett svep nu då. Där borta skulle jag komma ner med slaget. Och då skulle jag gått snett upp och ner. Och gjort som en solfjäder. Ja. Då skulle jag röjt. Så vi sveper lite så här nu då. Sakte ligga i det här. Ja, vi ska gå in i det här. Titta. Och jag har gått mina 600 meter i metrar i uppförsbacke. Och ja. Det känns en fuktig dag. Här har vi lite grann kvar. Vi kan börja där. Här kommer jag ner då sist. Och där har jag en stam som jag missat. Så den ska jag ta. I slaget upp.
Så då kommer vi här då. Right. Right emot här. Och fått lämna den där stygga vargen. Jag röjer lite grann på mitt sätt ändå. En till ful jävla varg där, men ja. Här har jag stenen då som är kanten snett upp på. Och ja. Det har varit en jävligt bra bit upp, ser jag. På en tank. Det var ett bra flås på den här röjan när han var här. Kan man säga. Men jag får säga det själv i alla fall. Här är vi kant i kant nu då på det oröjda och det röjda. Och då ser man ju då hur jag har tänkt. Där har vi, där borta har vi kanten. Där. I den där granhultingen där. Men här har vi varit upp högre. Right. Det här är skit. Ja, och där uppe har vi kanten. Där, och så emot den där stenen där. Och så snett ner. Ja. Precis. Det ser bra ut. Och jag lämnar ju då de där två. Det är cirka en halv meter i roten. Och 70 centimeter längre upp. Och där. Men det är luckor. Det blir mycket luckor i det här. Och där har jag ju lämnat en gran. Och en liten tall. Såg han den fula granen där. Tog bort. Lämnat där. Ja. Det är inte så mycket konstigheter. Egentligen. Ganska självklart. Det är sig som självt det mesta här. Så är det lite grann. Som är taget. All right. Där ute är det väldigt rappligt att gå. Men det. Ja. Skogsfågel. Ja, vi drar oss ner mot röjsågen då. Här hade man kunnat plocka gran. Egentligen. Men den jävelsk lucka här. Så att. Och lika åt det där hållet för en stor sten. Va? Så nej. Låt dem vara. Har de stått så där länge kan de stå tills det blir färdigt med det här beståndet. Vi kan gå och rensa istället. Det är bättre. Vi tar oss ner här emot. Då har vi väl röjsågen nere här, tror jag. Upp. Wow. Aj. Ja, och där hade vi en älglus. Så. Går vi ner här då, så tar en liten snabb sväng. Där vi hade blåbärsris och grejer sist jag gick här. Här känner ni igen. Där gick vi då med. Och så där ser det ut nu då. Ja.
Visst. Nu ska jag ta och sela på med grejerna. Och starta röjaren. Ska vi se. Får ni ha det så bra så länge så hörs vi. Tjo.